Hon säger till så hon inte gör någonting. När de är för jobbiga, då säger hon till. Ja, men det är bra. Ja, hon säger till så hon inte gör någonting. Hon vill bara leka lite. Men hon vill leka med någon som är på hennes nivå. Ja, om man ser att hon gör det, vet så här, hund, nu lek då, lek då. Affe bara, nej, jag förstår inte riktigt. Men titta så söta. Du ser på henne, hon är ju bara, hon är ju jättebelt. Hon vill ju bara leka. Ja. Tuffa heter hon. Tuffa? Mm, tuffa. Så kallar hon för luffen. Ja, men titta så bra ni går ihop. Nej, men det är bra. Nej, men det är jättebra. För du vet, Affe är jättemycket större.